Hittills i den här serien så har jag pratat om problem som att de bara finns liksom innanför universitetets väggar. Men finns det inte problem där ute också, i verkligheten? Oerhört konstigt uttryck det där ute i verkligheten, som att universitetet var overkligt. Men det är klart det finns anledning att uppmärksamma de problem som människor upplever i sin vardag, och aktörsansatsen har som ambition att göra det här. Det här betyder att en forskare av aktörsansatsen kanske kan uppfatta sig lite som en troubleshooter, som Modus det här. Men det är inte riktigt så enkelt. Förvisso är det så att aktörsansatsen tar sin utgångspunkt i aktörernas problem. Och det här är centralt. Samhällsforskningens värde, menar man då på, är att mer eller mindre direkt kunna bidra till samhällets förändring. Och det här är ingenting som man kan välja på, menar förespråkare av aktörsansatsen. Samhälle och kunskapande befinner sig alltid i en dynamisk relation med varandra. Kunskapandet påverkar samhället och samhället påverkar kunskapandet. Sociologen Anthony Giddens har kallat det här för den dubbla hermeneutiken. Låt oss till exempel säga att vi inom ett forskningsprojekt kommer fram till en ny modell för beslutsfattande i offentlig verksamhet, där man på ett nytt sätt kan inkludera synpunkter från både personal och brukare och ledning, och på det sättet få en ökad demokrati i verksamheten. Om den här idén eller teorin eller modellen vinner gehör och börjar användas, ja, då kommer ju nästa studie av beslutsfattande per automatik inkludera det gamla kunskapandet och alltså studera ett nytt samhälle jämfört med det vi studerade första gången när vi kom fram till våran modell. I en syn på kunskapande som frikopplat från verkligheten så blir det här möjligen ett problem, men inte för aktörsansatsen, utan här ser man det snarare som en möjlighet. Vi kan ta utgångspunkt i aktörernas problem och på det sättet bidra med det som Flyvbjerg et al. Kallar för practical wisdom on how to address and act on social problems in a particular context. Det här är förstås ingen ny idé, utan som det brukar heta, redan de gamla grekerna. There it is, Socrates, Socrates, Hedley and Leibniz doesn't have a chance, and just look at those delighted Greeks. Aristoteles gjorde skillnad på tre kunskapstyper. Han skilde på frågor om episteme, techne och phronesis. Episteme handlar om att ta reda på vad som ultimat sett är sant och finna universella lagar för att beskriva världen med. Techne handlar om hur man ska göra saker och ting, det vill säga allmänna regler för handling. Man fokuserar på medlen. Säg ett recept. Gör så här så blir det pannkakor. Den tredje kunskapstypen, phronesis, handlar om visdom. Man ställer frågor om varför vi gör saker och ting. Vi ställer frågor om vad som är gott och för vem det är gott och för vem det inte är gott. Man fokuserar alltså på målen. Och det handlar inte om enkla handlingsföreskrifter, men om en kontextuellt relevant form av vägledning i handling och beslut. Organisationsforskaren Bengt Flyvbjerg har varit drivande i att ta fram och diskutera det här som han kallar för en phronesis-ansats. Redan 2001 kom hans bok Making Social Science Matter, där han kritiserar samhällsvetenskaplig forskning för att allt för mycket har distanserat sig från aktörers vardagsproblem. Och i en senare redigerad volym, Real Social Science, Applied Phronesis, så presenteras ett antal fallstudier utifrån den här så kallade phronesis-ansatsen. Och det här är naturligtvis lite av en guldgruva för den som är intresserad av aktörsansatsen. Som stöd i en phronesis-ansats har Flyvbjerg och hans kollegor formulerat fyra stycken frågor som man som phronesis-orienterad forskare bör ha med sig. Den första: vad handlar denna specifika problematik om?
innebär att man förankrar problemen i ett konkret sammanhang, men man måste också förstå grunden för hur det här sammanhanget har växt fram. Även om man tar utgångspunkt i lokala förhållanden så måste man förstå dem i en bredare kontext och man måste förstå den historiska bakgrunden till dem. Frågorna 3 och 4, om vi hoppar lite, handlar om att faktiskt ta ställning. Är den här utvecklingen vi ser önskvärd och bör vi göra någonting åt den utveckling vi ser? Här finns det väldigt stort utrymme för ett fristående ställningstagande för forskaren. Tvåan är den som kanske är svårast. Vem vinner och vem förlorar? Hur ser maktförhållandena ut? En Froneses-ansats måste alltså alltid utgå från en maktanalys. Det här betyder att Froneses-ansatsen och aktörsansatsen är beroende av en ganska stor teoretisk apparat för att analysera makt. Makt är ett komplicerat begrepp och det handlar om betydligt mer än bara enskilda individer eller grupper och deras inbördes styrkeförhållanden. Men det är ett ämne för en helt annan föreläsning. Från författaren Lars Gustafsson sägs begreppet problemformuleringsprivilegiet härstamma. I det här sammanhanget så handlar det om forskarens rätt att definiera problemet. Det framgår till och med i högskolelagen som vi kan se. Det innebär att det inte är aktörens problem som ska vara annat än vägledande. Det slutgiltiga problemet definieras av forskaren, vilket möjliggör att ta hänsyn till de krav på reflexivitet som en Froneses-ansats ställer upp. Forskningen får inte heller i aktörsansatsen bli ett redskap för enskilda aktörer i samhället, utan måste behålla sin fristående roll i relation till dem. Det här betyder att det som från början kanske verkar som den mest självklara utgångspunkten för en uppsats, nämligen att gå ut, hitta ett problem och lösa det, inte är så självklar. En medveten aktörsansats handlar om att man inte är en troubleshooter som löser någon annans problem. Däremot så är man en person som låter sig inspireras av de problem som finns, men tar sig rätten att behålla problemformuleringsprivilegiet och formulera om de här problemen på ett samhälleligt, intressant, relevant och etiskt hållbart sätt. På samma sätt som makt är ett teoretiskt komplicerat begrepp och en maktanalys kräver en ganska hög grad av teoretisk reflexivitet, ja, samma sak gäller naturligtvis etik och den typen av frågeställningar. Och det blir nödvändigt för en aktörsansats att vara medveten, reflexiv och ta ställning i etiska frågor. Vän av ordning undrar då naturligtvis, men bör inte forskningen och vetenskapen vara värderingsfri och etiskt neutral? Ja, tar man det vetenskapsteoretiska ställningstagande som en aktörsansats innebär, så menar man på att det finns ingen värderingsfri forskning eller vetenskap. I alla fall samhällsvetenskapen, humanvetenskapen, är redan från början förankrad i människors livsvärldar och därmed finns det automatiskt ett etiskt innehåll i den, vare sig man vill erkänna det eller inte. Var uppstår då glappet i aktörsansatsen? Jo, glappet handlar här om aktörernas glapp, deras förväntningar på verkligheten och deras uppfattning om verkligheten så som den ser ut, omtolkat i mer allmänna termer. Det här är också det som i någon mån utgör det stora problemet med att arbeta från en aktörsansats. Det handlar om att behålla det här problemformuleringsprivilegiet, men det är ganska svårt. Det är naturligtvis lätt hänt att om man skriver en uppsats som har sin upprinnelse i att en företagsledning behöver hjälp med en förändringsprocess. Det är klart det är lätt att man identifierar sig med företagsledningen och det finns en risk att man då köper så att säga deras problemformulering. Det blir förstås ännu svårare i de fall då man studerar svaga grupper i samhället eller kanske offer för övergrepp. Att inte solidarisera sig med problemägaren då kan bli nästan etiskt problematiskt i sig.
Så det är svåra etiska frågor som kommer in i bilden när man jobbar med aktörsansatsen. Det finns också de mer praktiska problemen som jag har varit inne på när det gäller nerifrånansatsen. Om man jobbar utifrån en aktörsansats så måste man på ett tidigt stadium i uppsatsprocessen komma ut och komma i kontakt med den empiriska verkligheten. Och det kan göra att andra viktiga delar av uppsatsen hamnar sent i processen. Men bara för att man har tagit sin utgångspunkt i aktörers problem så betyder ju inte det att man får slarva med inläsning av vare sig teoribakgrund eller den teoretiska referensramen. Det är fortfarande lika viktigt. Det som aktörsansatsen framförallt erbjuder är en väg till att undvika att ett forskningsprojekt blir helt frikopplat från det vi kan kalla för samhällsrelevans. Med alla de problem och svårigheter som aktörsansatsen bär med sig så är det fortfarande så att det är ett fruktbart och intressant sätt att formulera ett problem i en akademisk uppsats. Det var allt om problemformulering utifrån aktörsansatsen. Tack för att du lyssnat!